Som avslutning så kan vi berätta att det har ju varit en väldigt orolig sommar, men som tur är så har det väckt känslor av ansvar och omtanke i stora delar av världen. Titta bara på det här. من الزاوية بوصول من البير الغنم فبالتأكيد إسلام دين غير قتل الغنم مسلم الله نينك إيه بدر كل شيء باش تمانع نورمال نيك لبات آت بني آت بني أنا أبني غادي بيتة هو تو يكدم دماغا هوا جالس دماغا هوا أمي بيتة أبني غادي سني شو تركي باعه con el personal que trabajamos en la calle son muy demasiado abusadores la cosa toda la cosa es comprada por uno Ja, då säger vi tack och hej för idag. Glöm inte att det är du som avgör på tv4.se vilket parti som går segrande i den här striden. Gå in där och rösta på rött eller blått. Och vi ses redan igen imorgon, för då är vi tillbaka. Och då drar vi igång den här säsongen på riktigt. För torsdagar 21.30 är det som gäller. Och då ska vi med hjälp av våra politiker analysera veckan som gått. Vi ses då. Puss och kram. Hej då!